Mitt namn är Marcus Bremdahl. Jag jobbar för Chefly i Stockholm. Min matfilosofi är verkligen bara att det ska vara klassiskt, vällagat och jäkligt gott. Något av det bästa som finns är att få se reaktioner på gäster när man serverar dem. De tar första tuggan och man ser hur de lyser upp och verkligen älskar det här. Och det är därför man gör de här långa dagarna och brinner för det jag gör. Det är ungefär samma känsla som att göra ett mål i fotboll. Liksom. Man går upp i extas. Liksom. Min relation till fotbollen är att jag spelade från 6 år till 17-18 någonstans. Det var en talang för en målvakt på den tiden. Nu är det så fantastiskt då när min son har börjat spela fotboll och han älskar att vara målvakt. Och man får uppleva gamla minnen och man ser lite sig själv i hand och hela den biten. Att vinna årets kock skulle betyda så otroligt mycket och det är en stor dröm jag har haft länge. Och man måste ju älska pressen och sätta de här höga målsättningarna. Och speciellt om man når de höga målsättningarna så är det helt fantastiskt.